Hej och välkommen till produktivitet avsnitt 29. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan. Hallå, hallå. Hur är läget? Det är bra. Det är bra, det är bra. Ja. Ordning på allting här, så du. Kör in huvudet i studion också. Vad sa du? Jag kör in huvudet i studion också. Ja, just det. Ja, vi får ta någon selfie vid tillfälle och visa hur vi gör när vi just kör in huvudet i de här lilla lådorna som vi har. Ja, nej, det är ju alltid med förberedelse att sätta upp studion då. Det är en mobil sådan. Ja, ganska i alla fall. Ja. Det är den här, vad är det heter? Sjögräslådan från Ikea som är lite stor, men annars är den ganska mobil. Ja, ja, men det är bra. Jag köpte ju en via en sån här crowdfunding-kampanj som är då inte i sjögräs, men... Jag har ju den här äggkartongsmaterialet innanför då. Ja, det har jag också lite påbyggt här. Det är väldigt snickrat och klart. Jag la ju upp en bild för någon vecka sedan på min Instagram där min studio såg ut. Ja, snyggt. Den får du gärna inkludera sen vid tillfälle om du inte redan gjort det. På tal om sjögräs, vilka med det här episoden då? Vi har pratat lite innan då om... Så kallat förberedelser och någon form av skript eller hållpunkter eller manus man kan ha. Vi vill gärna ha feedback vad ni tycker om innehållet, om man säger så. Och det är ju för lyssnarna, och vi gör det här för vi tycker det är roligt. Och det var lite det random jag funderade på med, alltså det här med en sån sak som sjögräs då, som te kan smaka som. Mm. Och något annat intresse man har eller passion eller kunskap om, som produktivitet. Mm. Och när jag var uppe i morse då så kände jag för att göra pannkakor med protein och annat. Och gjorde, man kan ju ha med hashtag Instagram som du sa just. De har ju blivit mer och mer att det är positivt att lägga upp hashtags, och faktiskt en hel del. Alltså jag har flera stycken under, jag brukar göra det att jag lägger det som en kommentarsfält då. Ja. Och då får man ju tips när man börjar skriva till exempel tea eller black tea eller green tea eller vad det nu är. Kommer det upp hur många som har hashtaggat med detta då? Ja, men precis. Och då nu får folk hänga med här. Vi kommer komma tillbaka till te då, sjögräs och grönt te och sencha här. Men jag hade då ett proteinpulver i och sökte då på proteinpancakes. Och kom det upp lite saker, och då såg man då topplista med de populäraste bilderna med de här hashtaggen. Och det behöver ju inte vara en bild på pannkakor med protein. Det kan vara något helt annat om man då har taggat det med det. Men idén är ju att det ska vara relevant då. Och hittade några som då håller på med träning och bodybuilding och annat. Och även då gör olika matlådor och vad de har för föda och diet och så här. Men på helgen eller vad det nu var så drack de gärna mikroöl, finöl. Mm. Och det var ju lite random. Och då tänkte jag på, då gick mina tankar till Nerds on Draft som vi har pratat om. De som pratar om lite appar och grejer och så här. Och sen då att de även dricker öl då. Precis. Och så kommer det ju till vår då. Och nu hoppar jag lite här då med appar. När jag sökte på Sencha för att hitta lite kunskap och lite data förutom det vi har fått från indiska då. Då fanns något som heter Sencha som var just med appar och någon form av programspråk eller någon community eller något sånt där. Känner du till detta? Nej, inte på det. För när jag sökte fick jag Wikipedia och jag fick olika T-sajter, men jag fick även då Sencha appforum eller Sencha appplattform eller något sånt där. För många inom programspråk har ju det här med, de leker med en konkurrerande dryck då, eller vad ska jag säga, kollega i dryckesbranschen. Mm. Kaffe. Det är ju Java hit och dit, om man säger så. Java script och Java språk och så. Mm. Men det finns något som heter Sencha också. Det var lite sån här random. Nu ska jag försöka hitta till tråden då, till sjögräs och det här. Att man kan ta två saker som kanske inte är så relaterade men får någon form av röd tråd. Och det är ju det som är lite undran då, vad våra lyssnare tycker om det här. Är det både intresse av te och produktivitet eller... Alltså hur man presenterar materialet. För det ska ju börja vara underhållande i någon form. Och det är ju ett plus om det är det. Och informerande och i någon form av utbildning kanske. Och engagerande också i någon form. Ja. Och det är ju det som vi gärna, därför vi gärna får feedback på. Innehållet, strukturen, längden, you name it.
Ja. Nej, det var en lång inledning här. Innan vi ska börja dricka te. Ja, men det är väl det vi har pratat om lite tidigare också. Att vi gärna vill ha lite feedback i någon form. Ja. Återkoppling, som heter det. Så det är svenska ordet. Ja, och det är ju där som är vår utmaning. Alltså vi skulle kunna ha en separat podcast om te. Eller om produktivitet. Men då blir det ju inte vår show. Lite som jag då har kämpat med att komma back on track. Och nu kommer jag komma nu till det här med produktivitet då. Jag har haft flera podcast i backlog, för jag har känt mig lite under isen, lite tekniska problem och annat. Men nu är jag snart kapp. Och den senaste jag hade var med på Ego Netcast med Colin Gray, podcast host. Och han gav tips om hur man kan göra episoder, alltså säsonger på en show. Och då kunde man ju köra några stycken om ett visst ämne. Och det skulle vi kunna ha gjort också, från grönt till svart och vidare. Eller produktivitet från Trello till Slack eller något sånt. Men vi har ju valt det här formatet då. Men det han hade just med feedback var ju att han är en sån här tips, att folk tipsar en. Vad skulle nu att jag recenserade? Eller har du någon cool mikrofon? Eller har du något podcast workflow hack? Eller något sånt här då. Mm. Och det är ju det som kommer komma på vår sida framgent då. Framförallt att vi ska bygga då content när det gäller just teerna. För att hur folk kan hitta oss då på olika sätt. Att de söker efter till exempel nu då Sensha. Precis. Och jag skulle, apropå nu tänker jag fritt här då, men det jag skulle, utifrån det du sa där, så skulle jag ju gärna, vi har ju pratat mycket om det, våra analoga system och så, och då där jag skulle gärna vilja ha, om någon av er som lyssnar som också kör lite analogt, tips på anteckningsböcker, vad använder ni? För det har blivit ett stort, jag vet inte, intresse är det väl också, men det har också blivit någon form av, fått någon sån inre mission att hitta den ultimata anteckningsboken. Vilket är lite, inser jag, lite dumt, för det finns så extremt mycket. Det är inte dumt, tycker jag. Det är strävan. Då har jag ju såklart, antar att ni som har hängt med länge har märkt att jag har ju, kan ju inte bara ta vad som helst, utan jag har ju liksom, jag har ju lite förutsättningar och sånt. Men jag ska inte säga, jag har det fortfarande internt för mig själv just nu. Men det är någonting jag börjat kolla på. Det blir ju ibland att det försvinner 10-15 minuter lite då på surfa runt på olika ställen och hitta och läsa recensioner och se om det är överhuvudtaget intressant och testa då. För det första är liksom det är ju att den ska ligga platt när man öppnar den. Annars kan jag nog inte skriva. Så det är liksom den stora. Ja. Så vi kan börja där. Så alla dina moleskin går ju bort där då. Mm. För det har jag märkt, att det försvinner så mycket och det blir så ompigt och grejer. Utan ligga hyfsat platt liksom, så att man kan komma åt hela boken. Och så. Det är konstruktionen av anteckningsboken då? Ja, men det är precis vilken bindning man har på den. Och man kan öppna den. Och är det då en lite sämre bok som man försöker öppna platt, då knakar det ju i summarna och så. Det är inte i alla fall just en bokbindare eller något sånt där. Ja, det var intressant. Ja, mina tankar går igång här. Men det kanske vi tar offline, vad det här kan bli på i framtiden då. Vi har ju en ny logotyp och jag ser saker som den skulle kunna smycka, om man säger så. Så det var, nu är det 1-1 i off topic. Tillbaka till tet. Då kan, Sensha, kan man, grönt te. Sensha, precis. Det är fortfarande. Det luktar väldigt. Det är någon lukt nu. Och det är ju lite hö, alltså. Det är lite sånt. En kombination. Jag tror att många skulle känna igen det här. För det här är väl sånt som kan serveras just på en sushi-restaurang. Eller någon annan form av restaurang. Sushi-restaurang är det vanliga med det där genmaisha som vi har testat i. Popcornstet. Popcornstet
fem, sex någonstans där episod. Nej, men den har den här ja, växtdoften, absolut. Nu trasslar jag in mig här i de olika påsarna jag har bredvid här på min studio, min bänken, så har jag olika de påsarna vi ska ha för nästa framtida avsnitt också. Färgen då? Den är väldigt ljusgrön skulle jag säga. Ja. Lite mer åt det gula hållet än skulle jag väl säga. Nu är det svårt att säga, se det i en turkoskopp, men ja, det är lite gulgrönt. Jo, det, och nu går ju min gång då när vi pratar om färgen och gul te. Och, ja. Men den har ljusare grönt eller gulaktigt kan man väl säga. Hur länge, och nu använder jag faktiskt termometern, när jag har på lägsta, eller alltså den här skalan på tekokan eller vattenkokan, så är det ju från... Ja. Från kokande till ja, något annat symbol då. Men då såg jag nu när jag mätte att det är runt 65 grader. Så det är ju lite kallare än runt 70-78. Men ja, vi brukar ändå låta det svana lite ändå om man säger så. Det är när du ska göra soppa. Ja. Den här påssoppan ska du ha 65 tror jag. Okej, okay. då förklarar det hela. Man ska utan att nämna några kända märken. Nej, de är inte sponsrade än, så vi kan inte nämna det. Nej, så vi säger inte. Men om man har en soppa på påse. Det sa du med en knorr, haha. Ja. Det är ju svårt. Det som är att anledningen till att det inte ska vara så, det är ju så svårt att äta när man har den varma koppen. Ja. Ja, vi får bara se inte de har trademark på det här, men det har de. Ja. Vi får anlita vår advokat. Ja. Tillbaka till teet då. Ja. Jag dugde väldigt... 3 minuter. Två. Tror jag. Och jag gjorde tvärtom från dig då. Det är klassiska att teet kokar inte, eller vattnet kokar inte på när man tittar bort. Nej. Den hände idag. Okay. Det var ganska lugnt. Jag vände mig mot diskbänken. Så började det liksom... Ja, du gör det så, ja. Med ja. Jag har ju bara... Fiskögonen. Ja, och de var snabba idag. Så att jag fick det lite för varmt. Jag skulle säga 90. Kanske till och med mot 95 här. Så att det är väldigt varmt för mig. Ska vi försöka göra en koppling till detta då? Alltså hur man då förr var van vid att göra, koka allting just på spisen. Och nu kan du göra i mikron eller i speciella apparater som vattenkokare. Jag kan inte hitta någon exakt koppling, men det är ju det här lite ta tiden med det. Att ha det som en ceremoni och inte bli stressad. Mm. Och det märker vi ju lite förberedelse här att ja, nu är det en halvtimme kvar till vi ska spela in. Ja, nu, jaha, ja, hur lång tid tar det att koka upp vattnet och dra det, förbereda studion och så vidare. Men samtidigt blir det en trevlig ritual då. Och det är väl det, sen då... För att hålla tråden då, det är det vi ska komma in till produktivitetsbiten här snart då. Som jag har lite, som jag skulle gjort innan då. Eftersom det nu är ett halvår ungefär. Men ja, jag tycker om det. En koppling då, för nu har vi varit igång ett år då. Så nu kan vi ju relatera och referera till vad hände för ett år sedan. Vi är liksom i backspegeln. Det kan ju vara jättekul. Det är ju ett bra content creation-knep, eller curation-knep kanske man ska säga. Så för ett år sedan så satt jag i en, som du sa, hade beskrivit en skramlig hotellrum. Men det var faktiskt någon, vad ska man säga, på camping eller sånt. Eller en sån här hydda eller vad säger man. Och det var lite tjo och kim runt omkring. Och nu är det ju den här så kallade politikerveckan. Det är inte bara såna där, utan det är även andra. Men Almedalsveckan. Och en dryck då som är stående då. För mig personligen så vill jag ju då införa te också där. Kanske kan bli någon form av tea party där någon gång i framtiden. Men det är ju rosévin som man dricker och skålar i och så. Och han, den här matglade personen som har varit i och, företagshistoria och även varit på tv och så här. Gourmeten. Han hade ju sagt att det var ont om vatten. Det var vattenbrist och det är väl detta året också. Så han skulle, vad heter det, duscha i rosé, sa han. Mm. Rosévin. Ja, det var lite så. Men då pratade vi om matcha.
Och det är kopplingen då att sencha är ju lite mer vardagste, sägs det då. Och matcha ju mer då ceremoni och kanske lite finare. Sen finns ju olika grader av de båda, om man säger så. Och vi kommer ju då i nästa nummer eller avsnitt kommer vi prata om en annan. Det är bansha och sen blir det då något på G och, ja, som är det väldigt fint te. Gyokuro eller något sånt. Men där är det väl så att sencha och matcha kommer från samma blad, men, yeah, men matcha maler man ner till ett pulver, yeah, och lägger i vattnet. Och sencha använder man ju som vanligt till att man gör små. Man, jag vet inte vad man gör, smular ner det och lägger det i påse eller sånt. Ja, och du ser ofta, det ser ut som, och det var det hon sa i tebutiken, att de ser ut som liksom, inte bar, men alltså avlånga blad. Så det är väl så man har skurit tebladet då. Och som du sa, jämfört med matcha som man då har en process där man maler dem. Och det är lite som vi har bollat då lite utanför då inspelning, alltså det här med kategoriseringar av te till exempel. Mm. Min form av tebok, och då kommer vi till den röda tråden igen, att vissa saker som då kan vara lite random, finns det ändå en form av, ja, röd tråd, och man får tillbaka det. Om man får utrymmet eller skapar utrymmet själv att göra den här formen av plattform eller forum eller vad vi nu ska kalla en podcast då. Mm. Vi vill gärna ha en konversation och vi gärna få, för det är ju det vi har känt om de får, och det kan vi ta, du gör en väldigt bra pitch där på slutet, alltså få feedback, att folk röstar, ger recensioner, ris och ros, och det är ju lite något som har satt sig där bak. De där som vi har fått har ju varit då, ja, en viss form av recensioner, och det har haft funnits anledning till det, och vi försökt komma tillbaka till det då. Att liksom, men vi ser fram emot, vi ser det här långsiktigt, och snart är det en av mina favoritpoddar, The Libsyns podd, The Feed, som fyller 100 episoder snart. Mm. Det ska bli spännande att lyssna då. Så, ja. Och hade du lyssnat, du hade inte gjort det nyligen på Nerds on Draft? Nej, jag hade ju en liten sån podcast-celibat ett tag. Så jag lyssnade inte på någonting, och sen har jag väl inte gått tillbaka till det. Jag har liksom hittat en annan inriktning, om man säger så. Mm. Så att, nej, jag har inte varit tag sedan jag lyssnade på det. Nej, och det är ju det vi kan lära oss, att vi har ju det här att det tar en del att skapa, och jag är jätteglad över, som sagt, du tar hand om redigering och många andra bitar, och även det ska vi ta lite offline då, med just skapandet av T-kategorier och bilder och sånt där content då. Mm. Alltså det blir ett bra samarbete här då. Sen är det då den här 80-20-regeln igen, att det är en sak att spela in, och det tar ungefär en halvtimme att spela in, sen tar det att redigera, sen tar det att marknadsföra, och sen är det en ny cykel. Och då kommer jag in till det här att vi ofta är cykler, och det är väl lite det jag känner, att jag vill både ha cykler, rutiner, men jag vill ändå vara flexibel. Såg jag en bloggpost som har gjort ett Excel-ark på varenda, ja, vaken minut, hur man ska liksom blocka ut tid. Och då fick jag ju lite sådär rascha. Men samtidigt vet jag att jag behöver sådana här repetitiva saker, så jag har nog hittat att det blir någon form av två veckors cykel för min del. Alltså vi har en naturlig två veckors cykel här. Mm. Jag har min egen podcast där jag ska spela in en intervju en gång i månaden, och så har något eget nästa gång då. Så det blir också då att göra varannan där, även där. Och sen har jag ändå ett par andra olika då projekt och sajter som jag skriver för, och även ska några nya. Så jag får få in det här i några former. Och då kommer ju review när man gör det. Har du någon speciell dag att göra när du gör det? Alltså veckan som har varit eller komma skall. Jag försöker göra söndagar. Nu blir det, har vi spelat in några söndagar där, så då blir det ofta efter. Runt innan du går och lägger dig, om man säger så. Nej, lite mer så 7:30 snåret, så att jag vet. För ibland så kan det ta lite tid. Det kan ju ta. Ja, för du har ett skapande process. När vi träffades så delade ut utbytte teer och så. Mm. Kan du se din kalender där, och det är ju väldigt artistiskt, konstnärligt. Du ritar och skriver och målar och så. Och det är ju en process i sig också. Nej, men ibland så har jag lust att lägga tid på det, och ibland så här. Men det, så att jag vill känna att jag vill ha en timme i alla fall. Och sen vill jag också ha tid över till att att varva ner efteråt och så. För det blir ju ändå svårt att göra en sån process och sen bara stänga av, utan då är man ju
Just uppe där. Långsamt gå ner där. Det är väl där då, och nu ser jag det runt 20 minuter. Vi får se om vi ska ha någon avrundning av teet också. Men det är väl lite det jag känner och kommit till insikt i. Att det är det jag behöver blocka ut tid för den här tiden. Mm. Egen tid och för mig själv. Och i den här Trig Life Mapper då. Jag ser ju jag taggar på tal om, kommer vi tillbaka till Instagram-foton och taggar. Så brukar jag göra det när jag har tagit en bild på den här kalendern då. Och de gillar ju det på Think Life Trigger. Och de hade ju en sån där review där. Vad man fick skriva om man tyckte om den. Det har jag gjort då. Och nu är det ju, har det ju gått ett halvår. Så nu då. Innan då. 1 juli då. Så var det ju då här på fredagen. Jag försöker också försöka ha det recension eller review på helgen då. Mm. Så var det ju då. Efter den 30 juni så kom det då. 6 months review på self. Work. Relationships och passions. Och det sa jag till dig att det ska jag innan då. Det har jag inte gjort. Mm. Men jag kommer ta tiden också efter det här avsnittet att göra det. Jag menar innan vi ja, nu blir det så där igen. Ja, just det. När ni lyssnar på det här så har jag... Då kan du fråga om nästa gång om jag hade gjort det. Ja, för då har jag gjort det. och det var lite så på Wifi. De pratade om det också när de spelar in då. Att det var viktigt på ett sätt att släppa det en viss tidpunkt. Så det kan man ju göra. Lägga in ett system. Jag kommer alltid släppa det måndag morgon klockan 9. Typ som David Skärdenholm gör. Men det är ingen som behöver veta att när han spelar in det. Men jag känner ju fortfarande. Och det är väl lite det här med sociala medier. Att jag vill ha det i realtid på ett sätt. Eller när jag har flow. Eller när jag känner för det så kallat. Eller inspiration. Och sen göra det klart. Så jag sa ju då att nu ska jag göra den här episoden. Eller med Colin Gray. Komma ikapp med den då. Så kanske något annat kommer i vägen då. Men den här, det ska jag göra då. Halvårsreview. Och för att få hjälp och stöd för framtiden. Så jag har nu tryckt ut från min Planado-kalender. Som är just baserad på väldigt en papperskalender kan man säga. Fast den är i digital form. Vecka 27. Och någonstans har jag tryckt ut. Ja, den här, vecka 28. För då ser jag, för jag har lagt in vissa saker som är då just återkommande. För, lite mer som en reminder. Och nu ser jag att jag behöver det för min egen podcast. Och även för en del nya saker då. Så det kommer bli inbokat att egentligen varje dag är någonting. Fast det kanske inte är hur ska man säga, varje vecka utan det är varannan vecka då. Jag tror min telefon spelar lite spratt för mig här. Men det känns som att det funkar. Men ja. Ja, jag hör dig hela tiden. Så att det... Vad bra. För nu är det helt svart på skärmen. Så du... För det är även klocka här. Ju. Den säger hur lång tid du har spelat in. Så det är därför jag följer det. Ja. Vad bra, Johan. Hade du något mer att säga om Sencha-tet? Ja, alltså det är väldigt... Det känns som att jag säger detta i varje avsnitt, men det är väldigt milt te. Inte så där. Jag skulle ju säga att det här är precis samma te som det här Genmaicha, fast utan popcorn. Alltså utan rispuffar. Jag tycker det ligger väldigt... Du att jag ska jämföra de här, alltså göra en bryggning och så. Just det. Det kan vara så fallet. En väldigt gott... jag skulle säga ett väldigt gott efter maten te, absolut. Jag kan förstå varför det serveras på restaurangen och så. Känns som milt och skönt och Kan man prata om maltsmältning och så här. Ja, men det är något på mig och jag vet inte varför, men jag får en känsla av det att det kan vara bra. Vad bra. Ja, jag gillar det och som sagt, när vi skapar egen content så kanske vi kommer kunna göra den här lilla knorren, twisten, det här lilla extra som vi har att tillföra. Och det är det vi söker efter genom de här avsnitten. Och sen ska då paketera det ihop det. Det kanske blir någon form av egen anteckningsbok, en kalender med en liten... och det här är helt random, så det här får vi, men det här får vi spara. Som har någonting med te att göra. För det är en av mina favorit... Nu kanske de inte håller din standard när det gäller att fälla upp och så här... Men har du hört talas om Field Notes? De har faktiskt testat. De var ju jätte inne i min Twitter-krets ett tag. Okay. Alla hade det. Men det blev aldrig att jag slog till där. Nej?
Men det är lite intressant att det började som en farmers almanack, om man säger så. Att bonden som hade det och stod på fältet, och den skulle vara lite rugged. Den skulle klara lite regn och veta och kunna stoppas ner i bakfickan och kunna skrivas lätt. Men sen började de göra olika editions, och det är ju väldigt bra kvalitet alltså. Det är bra stygn, det är bra häftning, det är bra papper. Men det är en vanlig enkel anteckningsbok då, men den är bättre än, alltså, ja, om man uttrycker så, för att prata då asiatisk Kina-modell, alltså sånt där enklare som du kan gå in och köpa för inte många kronor. Men nu, apropå det, nu blir jag intresserad där, men ja. Hur är den jämfört med de här Cashier, Moleskine Cashier? Ja, är det de som jag har som är lite nästan... mer? Ja, som är nästan man kan klicka av ut. Bladen också. Ja, de kommer i trepack. Ja, just det. Precis nästan samma upplägg som de du sa. Om jag kan ta av för det. Fieldnotes. Ja. Fieldnotes. Jo, men de känner ju mer, alltså själva omslaget känns ju mer rugged. Alltså som du har alltså, lite ute på fältet. Medan den här Moleskine är mer kontorsmiljö eller vad nu ska jag säga då. Men annars tycker jag papperskvaliteten och annat är... på samma nivå då. Men det var det jag tänkte säga, att de har gjort en story, precis som Moleskine, så har de gjort en story om det då. Ja, men det var ju det som gjorde det intressant då när de kom och när de började spridas i sociala då. Det var ju den här historien som de hade. Ja. Jag fick till exempel av min kompis här, Christer, han gav mig en sån som var även, det var något med olika, det var gula tror jag färger, och så var det någon form av skörd. Det var olika fröer. Det var någon blomma och lite annat. Någon växt, någon kanske chili och sånt där. Och det är lite, nu är det ju de här tankarna som är. Så jag tänker att det här kan bli någonting på sikt. Kanske något med något te och en edition med, enligt Johans specifikation då. Och nu ska jag hoppa det. Jag lyssnade också då på Thistle, som hade då om journaling och bulleting och så. Men även mer free flowing, alltså att man skriver varje dag om vad, hur det känns och vad man har för idéer och varför man gör sin business och annat. Då var det Chase som pratade om att han hade ett stort anteckningsblock eller stor grej. Och hon då, Steph, som har gått igenom väldigt många olika kalendrar och anteckningsböcker och annat. Så hon kanske kan vara Steph Crowder på Thistle. Att reach out till henne på Twitter och kanske få lite tips. Ja, och jag har ju spekulerat upp här nu. Som jag har lite svårt, så det är sådär, jag har lite svårt att veta vad jag ska med en sån liten till, en sån pocketbok. Men det finns, men det är det att du kan alltid ha med den. Ja, men jag har ju nästan alltid med mig min lite större bok. Ja, just det. Men det finns ett för ett som heter, jag tror jag hittar dem inte här på Instagram, men Dark Star Collection tror jag de heter. Okej. De görs i England och är handgjorda. Okay, samma grej liksom, tre stycken små sådana anteckningsböcker då, så de blir jag lite sugen på. Vilket format, alltså jag har ju Moleskine som är de allra minsta. Feednote-storleken, de pocket. Jaha, för de är lite större, alltså jag har ju en sån som är ännu mindre, som är mer som en notis nästan i den formatet. Nej, utan de, för det finns ju... Feednotes är ju den storleken. Nu är ingen annan än du som vet vilket ordet det är. Men, och sen har ju Moleskine den som heter Cashier eller något sånt. Ja. Och den är ungefär lika stor har jag ser ut som. Och sen, och den är då i den här klassen, den ish med storleken då. Så den funderar jag på. Ja, och testa bara, för jag tyckte gilla, men samma där, det var en kul historia och... man lägger ut bilderna och sitter och viker de här stackars böckerna och stoppar ner i kuvert och skickar runt dem i världen. Ja. Så det tyckte jag var lite fint. Ja, vad kul. Ja, det får definitivt tips om. För just som sagt, man kan alltid ha en anteckningsbok extra, om man säger så, till något, just det där projektet eller idén eller vad det nu kan vara. Eller ge bort till någon. Vi får väl se om vi lyckas samsas och skicka runt lite böcker och så kanske skriva något om det på sidan. Det är fullt möjligt. Ja. Det är i högsta grad ett produktivitetsändamål. Ja.
att alltid kunna ha med sig något, alltid kunna skriva ner. Mm. Och det är ju fortfarande mer socialt accepterat att ta upp en anteckningsbok än en telefon. Mm. Oavsett var man befinner sig. Så att det är inte helt, helt dumt att ha med sig en liten anteckningsbok. Mm. Jättebra, Johan. Mm. Och med det så får vi väl då göra lite wrap-up här då med cred och annat. Om du inte har något annat när du vill berätta om feedback eller om statistik eller något annat. Nej, det har jag blivit... Eller om T-sidan. Ja, den är jag. Den finns ju där, våran T-sida, men den är väldigt haltande just nu. Men den kommer att bli... Ja, den kommer ju kontinuerligt att uppdateras med information och bilder och sånt. Men vi tänker att vi lite för vår egen del också att hålla koll på vad vi har testat och när. Så lägger vi upp den och sen kommer vi förfina den och vi kommer be om hjälp för att integrera den bättre. Men nu är det något i alla fall. Ja, det tror jag. Jag kan tänka mig, nu vill vi ha vår sida ren om man säger så. Den passar ju väldigt med den nya snygga loggan. Men nu har vi ju kört ett år då, så det är frågan om vi ska ha någon form av även då kalender eller någon sån och saker, jag vet inte, för jag, just när jag skulle gå tillbaka till ett år, jag kunde ju sökt efter det, kanske på datum eller på avsnittsnummer, men jag klickade ju bakåt nästa sida, bakåt några gånger då, för det är väl 4-5 på varje sida då. Så ja. Nej, men Filimang. Jag ska bara avsluta innan jag tar min harang här på slutet. Så märker jag nu när man är lite svanat lite. Ja, efter en halvtimme, ja. Ja, det är milt, men det är också väldigt... Det är väldigt lång smak, tycker jag. Det ligger kvar länge. Och lite sån här volym. Att det fyller munnen. Väldigt, alltså det är väldigt gott på det sättet. Så det är inte så som andra jag vet som har varit milda och som bara försvunnit. Utan den ligger kvar. Nej, det känns ju faktiskt mer gräsigt, höjigt nu, tycker jag. Mm, ja, precis. Men det fyller liksom... Det fyller munnen. Gommen, Så det går väldigt... det känns motsägelsefullt, men det är milt och smakrikt. Jättebra, Johan. Ja. Nu blir det vi avrundar nu, börjar tassa över 30 minuter varje gång här nu, men så kan det vara. Det går ju att snabbspola fram också, men det ska vara så till lyssnarna. Ja, men vi tackar för oss detta avsnitt och vill tacka Jim Johnson på J-Tunes Productions för jingel, Kjell Högvik Hansson för logotyp, Kaj Lundén för hjälp med hemsidan, och jag finns på sociala medier och internet som Gustavsson eller Appelyra. Och Martin finns som Lyceum. Podden finns som produktivitet på de flesta ställena. Och lämna gärna ett omdöme eller feedback i iTunes. Tipsa en vän och ha det bra. Fint. Med det så säger jag cheers och på återhörande. Skål!